och då händer det som absolut inte får hända helt enkelt. Håll i er, för nu ska ni få se fet man flyga. Vi ska ge oss på att äta surströmming. Hur grottar på riktigt? Vi ska tillbaka till djurriket, va? Hunden är människans bästa vän. Det vet ju alla. Och det var väldigt tur att de här grabbarna hade kameran framme. Så att rulla det här inslaget.